Välkomna att fira gudstjänst fjärde advent. Idag medverkar Nina Birkhoff, präst i Danderyds församling, med predikan. Organist Eva Vedin, jag heter Gunnel Almqvist. Kommande gudstjänster är på julafton klockan 11. Så är det samling kring krubban. Lars Åberg, Siv Lann, Eva Vedin och Therese Fredenvall sjunger. 23.30 är det midnattsgudstjänst. Lars Åberg medverkar. Kristina Molin, vår tidigare pastor, predikar. Enebykyrkans kör sjunger under dirigent Eva Vedin. Vi börjar med klockringning. Vi ska tända fjärde adventsljuset och Nils och Janina Knutsson hjälper oss med det. Och medan Nils läser så kommer jag läsa en adventsdikt av Britt G. Hallqvist. Vinden susar i advent och vårt första ljus blir tänt. Barn som har det svårt i världen, Gud bevare dem på färden. Mörkret tätnar i advent och vårt andra ljus blir tänt. Gud bevare dem som gråter. Låt dem le och leka åter. Kölden biter i advent och vårt tredje ljus blir tänt. Gud bevare alla frusna. Ge dem värme. Låt det ljusna. Julen nalkas i advent och vårt fjärde ljus blir tänt. På Guds lille son vi tänker när de fyra ljusen blänker. Thank you.
Vi läser överlåtelsebönen. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen. Från Gamla testamentet läser vi från Jesaja 52, 7-10. Härligt är att höra budbärarens steg när han kommer över bergen. Han som bär bud om seger, som ropar ut goda nyheter, bär bud om räddning och säger till Sion: din Gud är konung. Hör, dina väktare ropar och jublar. Med egna ögon ser de hur Herren vänder åter till Sion. Brist ut i jubel, Jerusalems ruiner. Herren tröstar sitt folk och friköper Jerusalem. Herren visar sin makt och helighet inför alla folk. Hela jorden ska se hur vår Gud räddar oss. Och vi läser från andra Korintierbrevet, första versen, 17-22. Det var min tanke. Var det ett lättsinnigt infall? Är jag så mänskligt svag i mina beslut att jag säger ja och nej på en gång? Gud kan gå i god för att vad jag säger till er inte är både ja och nej. Guds son, Kristus Jesus,
som vi har förkunnat bland er, jag och Silvanus och Timoteus. Han har inte både ja och nej. I honom finns bara ett ja. Ty alla Guds löften har fått sitt ja genom honom. Därför säger vi också genom honom vårt amen, Gud till ära. Det är Gud som befäster både er och mig i tron på Kristus och som har smort oss. Han har satt sitt sigill på oss och gett oss anden som en borgen i våra hjärtan. Så lyder Bibelns ord. Gud, låt ditt ord bli levande ibland oss. Får vi upplyfta våra hjärtan, vi får stå upp och lyssna till dagens heliga evangelium. Jag läser ur Lukas evangeliet. Några dagar efter ängelns besök gav sig Maria iväg och skyndade till en stad i Judabergs bygd. Hon gick till Zakarias hus och sökte upp Elisabet. När Elisabet hörde Marias hälsning sparkade barnet till i henne och hon fylldes av helig ande. Hon ropade med hög röst: välsignad är du mer än andra kvinnor och välsignat det barn du bär inom dig. Hur kan det hända att min herres mor kommer till mig? När mina öron hörde din hälsning sparkade barnet till i mig av fröjd. Salig hon som trodde, till det som Herren har låtit säga henne ska gå i uppfyllelse. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Jag ställer mig här framme vid krubban. Allhelgona helgen så var jag här sist och fick predika. Ett nöje. Helgen efter Allhelgona helgen, då åkte jag till Barcelona.
För min man gick en utbildning där i 2 veckor och jag åkte ner med min vuxna dotter för att hälsa på honom. Och vi gick på konstmuseum. Museo de Arte de Catalunya. En stor vacker byggnad uppe på ett berg med utsikt över Barcelona, Montjuic. I det där museet så finns det stora konstsamlingar. En hel avdelning med romanska kyrkomålningar från Pyrenéerna. Stora salar med hela fresker och valv plockade ur kyrkor från 1000-talet och 1100-talet. De har monterats ner, helt otroligt att det går att göra. Räddats undan från krig och så hamnat där på museet. Och jag tänkte när jag såg dem där att här finns de på museum i Sverige hemma. Där använder vi de här kyrkorummen från 1000-talet, från 1100-talet. Ett århundrade då man byggde väldigt många kyrkor i vårt land. De målade taken här hemma i Sverige och väggarna. De lever fortfarande med den gudstjänstfirande församlingen. Musik fyller valven. Människor tar farväl i de där rummen och barn döps. Människor avger äktenskapslöften och ungdomar konfirmeras. På museet var det någonting man gick förbi och tittade på. Det var märkligt. Andra salar i det här museet hade religiösa bilder överallt. Från konsthistoriens alla epoker, barock och renässans. Jag vet inte hur många 100 Maria-bilder vi såg. Fascinerande hur olika konstnärer genom olika tider och stilar velat framställa henne. La Virgen Maria, Jungfru Maria. Kanske får du en bild i ditt huvud om du stänger dina ögon och tänker på henne. Prova. Hur ser hon ut? Är hon tjock, smal, glad, ledsen, fattig eller rik? Hur är hon klädd? Och vad finns runt om henne? Vad tror du har influerat din bild? Vad har du fått den ifrån? Kanske från ett konstverk, en söndagsskoleplansch, en film eller något annat. Min Maria-bild, den kommer från en rysk ikon som hängde i min morfars hem. Och som min morfars far, baptistpredikanten, hade köpt på en resa till Ryssland på slutet av 1800-talet. Nu hänger den på min vägg hemma i hallen. Den är mörk och vacker. Och det är den bild som kommer framför mina ögon när jag blundar och tänker på Maria, min herres moder. I salarna på museet fanns hon i hundratals färger och former, vemodig i blått sammetstyg, rödlätt och rödrosig. En ung flicka, eller lik en adelsdam på 1600-talet. En Maria, eller flera Marior, med bara bröst som ammade det lilla barnet. Eller drottninglik med en liten spansk knähund vid sin kjolsfoll. Såna där små hundar som rika människor omgav sig med i sina slott.
På vissa bilder var hon omgiven av en massa gråskägg. Eller änglar som skyddade henne med svärd. Eller spelade i änglaorkestrar på luta, trumpet och harpa. Så många bilder. Så många som avbildat henne med de ideal och de attribut som gällt just då när en bild av henne beställts. Eller så är det de bilder som de senare århundraden har gett oss av en enkel kvinna. Där tonvikten lagts på hennes ödmjukhet, hennes fattigdom, hennes lydnad och underkastelse. Vilken bild är sann? Vem var hon? Vem är hon? I en dikt av Erik Axel Karlfeldt läser vi med ord som vi kanske känner igen. Hon kommer ut för ängarna vid Sjugareby. Hon är en liten kulla med mandelblommans hy. Ja, som mandelblom och nyponblom långt bort från väg och by. Där aldrig det dammar och vandras. Vilka stigar har du vankat så att solen dig ej bränt? Vad har du drömt, Maria, i ditt unga bröst och känt? Att ditt blod icke brinner som det andras. Det skiner så förunderligt ifrån ditt bara hår. Och din panna är som bågiga månen när över bergsängsbäckar han vit och lutad går. Lyser genom vårliga slånen. Karlfeldt, han var verksam inte alls speciellt långt härifrån. Han var lärare på Djursholms samskola. Det är numera Viktor Rydbergs skola. Kanske satt han och drömde sig hem till Dalarna i sitt lilla vindsrum. Och så fick Maria-bilden bli en liten kulla på väg över ängarna. Istället för Maria som var på väg till en stad i Juda bergsbygd som vi läser i evangeliet. Kanske också inspirerades han av de unga eleverna. Det var en samskola, en av de första skolorna där pojkar och flickor gick tillsammans. Så finns den där. Det där som jag kan ha lite svårt för. Fixeringen vid Marias renhet. Att hon inte är som andra kvinnor. Jag tänker att det där har varit viktigt i århundraden av hederskultur som velat kontrollera. Då har det varit viktigt det där som jag har lite svårt för. Att hon böjer sitt huvud. Att lydnaden är en dygd. Men om vi läser texten i Lukas, det som skrivits ner och som bakgrundshistoria till Jesu födelse, så är det inte riktigt den bilden som ges. Även om vi tror att det är så. Vi sjunger om den i psalmer. För Maria, hon väntar inte tålmodigt. Hur långt är några dagar? Ja, det är inte en vecka i alla fall. Utan Maria, hon springer iväg över bergen när hon fått ängelns budskap. Kanske 3 dagar. Hon beger sig till den gamla Elisabet, som också väntar barn mirakulöst. Johannes, han sparkar till i Elisabets mage 6 månader in i graviditeten. Och Maria, hon brister ut i en lovsång. Jag tänker att det inte är stilla, utan det är action. Och det är mycket väsen. Igår läste jag en artikel i DN, eller en krönika kan man säga. Det var Åsa
Bäckman som skrev. Och jag tänkte att det hade någonting med dagens text och det jag ville säga att göra. Åsa Bäckman skrev igår i en artikel om hur det finns en tendens att känsloreglera andra människor. Att det som de känner skulle vara fel. Att det finns ett rätt sätt att känna inför livet och prövningarna som vi möter. Hon skriver att hennes bestämda intryck är att det oftare drabbar kvinnor. Som om föreställningen om kvinnor, hur kvinnor ska vara och borde vara, är så mycket starkare och mer seglivade. I synnerhet när det gäller moderskap, kropp och sexualitet. Jag tänker att det har lite bäring på dagens historia. Hur vi genom århundraden velat ha kontroll på hur man ska uppleva. Kanske har du ställt upp julkrubban där hemma, precis som den här fina här. Om inte, så när du gör det, håll om Maria lite extra. Fråga henne något. Få syn på henne bakom alla bilder och projiceringar. Jag är beredd att överge min ikoniska bild av Maria. När jag satt och funderade på Maria häromdagen så kom jag att tänka på alla mina konfirmander genom åren. 25 år med konfirmander. Jämnt gamla med Maria. Och speciellt tänker jag på en. Vi kan kalla henne för Elin. Stökig och högljudd och brådmogen. Som hänger på stan, som har en epa-traktor. Som står för vad hon tänker och inte ber om ursäkt för den hon är. En som där som världen kan fnysa åt och kalla fjortis. En sån där som kan bli utsatt för ganska mycket. Både från sina jämnåriga och vuxenvärlden. En sån som världen kan stämpla hårt för hennes impulsivitet och känslostormar. Kanske kan det vara en Maria-bild. Min herres moder. Någon som vågar stå upp för den hon är. Som känner och tänker fullt ut. Som inte låter sig begränsas. Som glatt går 13 kilometer pilgrimsvandring. Sjunger högt och gärna tar på sig prästens kläder. Och leder begravningsgudstjänst med 29 andra i gruppen. Idag får det bli min Maria-bild. Och för att Maria var på riktigt och gick igenom det liv som hon gjorde är hon en viktig del av vår tro, av min tro. Berättelsen om Jesus behöver henne, behöver hennes vilja. Och jag behöver henne, någon som jag kan springa till över bergen. För att fundera med. Någon som gått igenom allt vad ett människoliv innehåller. Någon som är som vi. Kroppar och tankar och känslor. Biskopen i Skara, Åke Bonnier, han skriver: Maria är min syster som delar min egen smärta. Hon blev änka i tidig ålder. Hon kan vara en medsyster för alla änkor och änkemän som förlorat sin käresta. Hon förlorade sitt barn. Maria, min medsyster, vet vad det är att förlora.
förlorade barn man burit, den framtidsdröm man närt, den glädje man känt. Maria, min syster, vet. Maria stod nära korset. Hon vågade vara nära sorgen, nära smärtan i sitt eget liv. Likt Maria får vi våga vara i vår sorg, våga bekänna vår smärta. Men där i smärtan finns också den övergivne på korset. Han som bar Marias smärta, som bär vår smärta, vår sorg och vår ångest. Maria, min syster, vågade gå vidare. Vågade stå upp för kärleken som aldrig dör. Vågade stå upp för livet som är starkare än döden. Maria, min syster, pekar med hela sitt väsen på det barn hon bar. Det barn hon gav till världen. Det barn som hon följde så långt det var möjligt. Och sedan på ett nytt sätt. Så bar Maria Jesus in i världen och fortsätter att göra det. Så uppmanar hon oss att vara lika henne och bära Gud till världen. Precis som de vi är, du och jag, älskade och utvalda av Gud. Vi som är högljudda fjortisar, griniga gamla gubbar, stressiga småbarns föräldrar, klimakterietanter, sura kassabeträden, arga medtrafikanter eller hur vi än definieras av andra, älskade och utvalda av Gud. Amen. Så ska vi få stå upp och vi ska få stämma in i kyrkans trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen. Thank you.
så får vi be tillsammans. Och Gud, vi är inför dig och vi ber för oss själva och det som är vårt liv med allt vad det rymmer. Vi ber för dem som står oss nära i glädje och kärlek, men också för de relationer som gör oss trötta och tomma. Vi ser vår värld, det som är helt och det som är trasigt. Vi ber om din hjälp att se din närvaro överallt. Idag ber vi för alla som lider under krig och förtryck. Vi ber för våra systrar och bröder i Ukraina och på andra platser i världen. Vi ber dig att du ska foga våra delar till din helhet och möta oss innanför orden, nära våra hjärtslag. Så får vi tända ljus för det vi behöver tända ljus för. För dem och det som vi behöver be för. Ni är välkomna fram. Foga våra delar till din helhet. Möt oss innanför orden, nära våra hjärtslag. Amen. Vi förenas i Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag vårt bröd för dagen som kommer och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.
så får vi öppna våra hjärtan och ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns, i Sonens, i den helige Andes namn. Amen.